Hej och välkomna till Litauen, och jag har precis varit på Lidl och köpt lite matvaror. Jag ska visa vad jag har köpt. Jag har spenderat ungefär 11 euro ungefär. Jag har spenderat på mat, handlat. Ska vi se vad vi får för 11 euro på Lidl i Lettland. Eller Litauen menar jag. Lättare nästa land jag ska få. Och på andra hemmet som jag bor på här betalar jag 22 euro. Det är väldigt gammalt och mysigt. Men väldigt hårda med att man måste, när man skulle checka in. Jag var här 2. Nej, incheckningen är inte för klockan 3. Jag bara, hej. Och vänta lite då. Se hur det ser ut här. Väldigt mörkt. Ja, här har vi. Ja, det är väl en nice ut. Så jag ska lämna matvaran här. Ska vi se vad vi har köpt för 11 euro. Och så ska jag visa köket också. Det har nog varit något annat där. En bar och grejer. Men den är inte alltid. Kök. Ja, men jag visar vad jag har köpt, så får ni se vad man får för 11 euro i Litauen. Ja, köpte några typer av frågor. Kostade 0,85 per styck. Jag köpte 4 stycken. Jag vet inte vad det smakar, men vi får se. En proteindryck. Kostar väl någon euro eller något, inte riktigt. I stenkoll. Yoghurt. Ja. Under euro var det. Det var yoghurt, tror jag. Jag menar ju gröt. Det heter jag ett mellanmål. Det här var yoghurt. Och så lite hummus. Kostade 2 euro kanske. Något. Jag vet inte. Allting blir sammanlagt 11 euro. Och här har vi nötter och lite, nötter och torkat frukt. Den kostar de 2, tror jag, ungefär. Ja. Nu har jag tagit mig ut här i huvudstaden i Litauen. Och jag har kommit till en gammal sportarena. Som har tydliga tecken från Sovjetunionen. Kolla här på en stor parkering. Allting bara håller på att växa igen nu. Naturen har sin gång här. Det finns väldigt mycket gamla byggnader här i staden Vilnius. Huvudstaden i Litauen. Ursäkta mitt uttal. Jag är inte bra på att uttala namn. Det kanske ni har märkt när ni som har följt mig. Men i alla fall. Här har förmodligen varit många stora event här. Genom åren som har gått tills nu. Nu är det jämbommat och gräset håller på att ta över. Så kan det gå ibland. När man inte... När man hittar nya arenor att ha sport på. Eller sporten dör ut. Men vet ni vilken nationalsporten är i Litauen? Det vet jag. Det är basketboll. För om ni har träffat Litauer någon gång, så är de ju väldigt, väldigt långa. Jag har inte sett så många jättelånga här i här just, men det finns en komiker i Sverige. Jag tror han är framförallt i Göteborg. Kommer inte ihåg vad han heter, men han är från Litauen och han är ju extremt lång, han är typ 2 meter. Om ni har varit på stand-up i Göteborg så har ni definitivt sett honom. Han är nästan basketspelare. Finns en väldigt många basketspelare, de är ju med i NBA. I USA finns det en del litauer också. Lite information om Litauen och sport. Framförallt basket. Ja, men
Vad ska vi göra i denna videon? Vi ska försöka förflytta oss från Litauen till Lettland. Närmare bestämt Riga. Se om vi tar tåget, buss. Det är det jag går och grummar på här nu. Det finns ett tåg. Kostar 22-23 euro. Problemet med det tåget är att det går endast ett tåg om dagen. Och det går 6:30 på morgonen. Ja. Eller så kan man ta bussar. Flixbus eller andra bolag. Ja, de går ju hela dagen. Och de kostar kanske 15-16 euro. Så det är ju... Vill man uppleva tåg? Eller buss? Vad säger ni? Tåg eller buss? Vad ska jag välja? Det kommer ni få reda på i denna videon om ni fortsätter kolla. Det lutar mot tåg. Men vi får se. Vi får se. Tiden är den enda som kan utmärka vad jag gör. Hur jag bestämmer mig. Så tåg eller buss. Tjena morse! Nu har jag faktiskt tagit mig in till stan igen. Eller jag bor i stan, men nu har vi tagit en lokalrätt här. Friterat bröd med ost. Och vitlök. Det här ska vara... Kostar, jag heter Kepta Dona. Kostar 6 euro. Gillar man ost och bröd som är lite knapigt, ska du verkligen rekommendera detta. Mumsigt var det. Det måste ni testa när ni är här i Litauen. God dag och kväll!
Då har vi kommit till en, ja, innegård här. Hon har Fodmassas food trucks. De säljer öl där borta. Och jag har köpt mig en öl för 5 euro. Som ni såg här, jag också käkade en tårta. För en tårta och en grön hälsosmoothie kostar mig 6 euro. Och en öl 5 euro. Lite nyttigt och lite dåligt kanske. Men vi kommer inte till Riga i den här videon. Vi kommer åka imorgon. Alltså, i nästa video drar vi till Riga. Jag känner att den här videon blir lite för lång. Och jag försöker hålla mig lite kortare videos här. Så vi kan... Ja. Men skål! Och nu har vi egentligen gjort Litauen för denna gången. Och se om vi kommer tillbaka. Kanske. Vem mer? Jag har fortfarande inte varit i grannlandet Belarus än. Så förmodligen kommer man åka hit för att korsa in i gränsen. Men det blir ett senare tillfälle. Så skål! Vi ses!